Eh, tjena, sitter här med Fredrik von Essen från Telekomföretagen. Eh, och du har precis skrivit en rapport. Ja. Eh, om att det så, kommer att saknas 70 000 utvecklare, 20, eller teknikfolk 2022. Mm. Eh, och i den här har du fyra stycken eh, kan man säga, krav eller åtgärder mm. som, som vi kräver av politikerna, makthavarna. Ja. Vad är de Fredrik? Det viktigaste, det kommer vi att driva under 2018, här, det är att vi ser över hela systemet för utbildning. Alltså vi, vi vill ha en fortbildningskommission där vi ser på hur man då, eh, skapar system för fortbildning och vidareutbildning över hela karriären. Livslångt lärande, kan man säga? Absolut. Ja, Livslångt lärande. Ja. Mm. Nummer, ja, nummer två? Att vi vill se en generell kompetenshöjning hos beslutsfattare om digitaliseringen så att de verkligen utnyttjar eh, digitaliseringens möjligheter. Så att de ska liksom lära sig mer? Ja, vi kommer ja. att faktiskt erbjuda kurs till dem. Kurser, gå kurserna? Ja, kurser. Nummer tre? Uh, ungdomar. Uh, allting som rör skolans digitalisering. Vi har en strategi från uh, regeringen att uh, digitalisera skolan. Nu måste den verkligen implementeras. Och då behöver vi framförallt att lärare och rektorer får mer kompetens i att använda mm. digitaliseringen. Då. Mycket bra. Framtiden? Mm. Det fjärde? Allt som rör arbetskraftsinvandring, migration och integration, det måste funka väldigt mycket bättre. Vi har haft några bra eh, domar och, och utredningsförslag, men nu börjar jobbet att reparera mm. sig riktigt ja. som talangattraherande nation. Bra, stort tack Fredrik. Tack.